En annan grej som du har varit inne på också, det är ju varför, för jag kan ju inte heller för mitt liv egentligen förstå varför man väljer ett konventionellt ledarprogram. Nej. Av den enkla anledningen att det är alltid bundet i tid. Tittar vi på hur marknaden ser ut idag så är det 2+2+2, ja, eller 2+2 eller 3 dagar. Så det är liksom någonstans så är det en upplevelse under ett visst antal dagar. Så jag kan inte förstå det när jag ser vad vi har skapat. Men jag tänker, varför är vi här nu? Varför står vi här först? Eller jag ska säga, jag tycker inte helt först. Men varför, nej, det är klart, varför det, inte jag, det här bara det man gör? Nej, men vi jobbar ju tillsammans nu för att vi inte har de, vad ska jag säga, vi har inte den affärsmodellen som traditionella utbildningsföretag har. Det är ju kopplat till tid och rum. Det är så affärsmodellen ser ut för de allra, allra flesta utbildningsföretag. Berätta, en kurs, ja, men det innebär att när en beställare, ett företag, ska utveckla sitt ledarskap så pratar de med en leverantör av utbildning. Den leverantören har en affärsmodell. Den bygger på att en kursledare ska stå i en lokal. Så alla svaren som du kommer att få, eller beställaren och det företaget som heter, det kommer vara kurs i lokal. Just det. Det är svaret. I det här fallet, då kan vi prata om helt andra saker där kurs digitalt är en del i leveransen, en del i utvecklingen där vi absolut väver in andra saker, men då är inte affärsmodellen styrande. Just det. Och det där, jag ska säga så här, det där ska man inte underskatta som företag som vill utveckla sitt ledarskap. Vad är det egentligen vi vill göra? Vad är det för resultat vi vill ha? Ja. Tack Henrik. Vill ni veta mer, kolla naturligtvis www.blendifylearning.com. Jag vill också slå ett slag för vår YouTube-kanal där vi är ganska bjussiga på material. Och där ser vi också en del av våra filminslag. Ja. Ja. Så med det sagt, tack och hej från oss. Tack själv. Hej då. Hej.